Ja, nu ska det handla om Leninpriset. Kjell Albin Abrahamsson, välkommen upp, och Lasse Diding. Leninpriset är ju då ett av vårt lands mest kontroversiella kulturpriser. Det går i år till Maj Sjöwall, deckardrottningen, och det delas ut av Jan Myrdal, 100 000 kronor. Kjell Albin, det är många som känner dig från radion. Du har varit Östeuropa-korrespondent och kan mycket om den delen av världen. Och du tycker, och har skrivit i Expressen också, att det faktum att Maj Sjöwall tar emot det här, tackar ja och är stolt över priset, det är vämjeligt, för att använda ditt eget ord. Ja, eftersom alla tänkande människor är antinazister och antikommunister. Och här har vi alltså ett pris som hyllar kommunismens grundare, Vladimir Iljitj Lenin. En skurk, en man som har mördat massor med människor och som har skapat ett sånt elände. Och detta är inte ett av prisen, detta är det värsta priset i Sverige. Lasse Diding, det är du som har instiftat det värsta priset i Sverige. Ja, jag har respekt för Kjell Albins känsloengagemang, men det passar ju rätt bra idag när vi talar om krig och fred och försvar, att Lenin är väl den historiska person som har gjort mest för freden och för att icke vi ska kriga. Så han drog ensidigt Ryssland ur första världskriget. Ingen annan politiker i världshistorien har gjort något liknande. Helt unikt. Kallar du dig leninist? Ja, det gör jag. Det gör du? Ja. Även om det är vämjeligt enligt Kjell Albin, och även om han var en skurk och en mördare? Och han var ingen... Alltså, Kjell Albin, han är ju ingen historiker. Han har gett ut en sagobok en gång om flykten från Stalins läger, som han hävdade att den är sann. Och han skrev till och med i den, ja, även om den inte är sanningsenlig så är den ändå sann i någon slags djupare mening. Att snacka historia med en sån kille, det blir ju lite konstigt, tycker jag. Nämen. Ja, du får bemöta. Ja, för det första så var det inte jag som har skrivit den boken. Jag har skrivit ett förord till en av de mera fascinerande böckerna som handlar om hur det är att leva i ett leninistiskt land. Men du, är det rättvist att jämföra Lenin med Hitler som du gör här? Naturligtvis, naturligtvis. Och jag vet inget annat land i Europa där det skulle... där den public service-televisionen skulle arrangera en diskussion huruvida det är rätt eller fel att ha ett Leninpris. Naturligtvis är det fel. Och alltså, att höra Lasse Diding, det är ju han pratar om sagoberättare. Men han och Jan Myrdal och de andra dinosaurierna, ni lever ju i någon slags kommunistisk Jurassic Park, och ni vägrar att lämna den. Forskningen går framåt hela tiden. I Sovjetunionen så kom det 12 volymer om Lenin. Och då kan man ju tänka sig, med 12 volymer, ja, då får man veta allting om den karl. Nu är inte Jan Myrdal och Maj Sjöwall här och försvarar sig mot det, men Lasse Diding, är det inte dags att göra upp med det? Ska man vara kvar där i den där Jurassic Parken då? Om det... alltså, Sovjetunionen har ramlat ihop, och det håller jag med om att det var bra när det skedde, för det var mycket dåligt i Sovjetunionen. Och men varför var Lenin så bra? Men Lenin stod för den här kommunistiska idén som ändå har tillfört världen på 1900-talet så mycket gott, vill jag påstå, istället. Och alltså, framförallt att vi besegrade nazismen, det var till 95% Sovjetunionen som gjorde det. Men var han inte en mördare också? Absolut. Dödade inte han inte tsarens barn eller gav order om detta? Inte ens det bevisar, fast han påstod det i sin artikel. Det är inte alls, finns inga belägg för att Lenin skulle ha gett några order om det. Däremot i samma stad vid samma tillfälle dödades 25 000 på den röda sidan, mördades kallblodigt av den vita sidan. Men det är inte bara Kjell Albin Abrahamsson som tar avstånd från Lenin, ska man säga. Det är ju seriösa inte... historiker i det här landet håller inte på med hans sagoberättelse, det kan jag ju säga. Alltså, ja, men... den här berättelsen som han går i god för, flyktberättelsen, där gick den här som flydde, han gick till fots genom Gobiöknen, sen klättrade han över Himalaya och sen kom han hem till Europa, och det tror den här mannen på. Vad fansen? Ja. Nu skulle vi tala Lenin. Lenin, enligt de här 12 volymerna, han var
en äkta ryss av proletärt ursprung. Och det är på den nivån som Lasse Diding befinner sig. Alltså i själva verket så var Lenin, han var en fjärdedels jude, men det hemlighöll man eftersom Sovjetunionen var ett antisemitiskt land. Han var åttondels svensk, han var kalmuck, han var allt möjligt. Så mycket var det med hans äkta ryss av proletärt ursprung. Han var adelsman. Och han undertecknade i sin ungdom breven med ärftlig adelsman. Men du, alla de här sakerna kan ju inte vara skälet till att det är stötande med ett pris. Jo, eftersom lögnen börjar ju här. Och sen har ju hela forskningen avslöjat. Det finns en rysk historiker som heter Dmitrij Volkogonov. Och han är general, han var kommunist, han kunde väldigt mycket om det. Han var Lenin-specialist. Och när han fick läsa några av de här 4000 hemligstämplade dokumenten som släpptes vid Sovjetunionens fall, då säger han, allt det som jag trodde på rasade samman. Men du fortsatte tro. Och det är de dokumenten som de här dinosaurierna vägrar att ta del av. Nej. Eftersom då rasade er världsbild. Och då, ja, men då får Lasse Diding svara på det. Man. Han skrev hyllningsbiografier till Lenin innan. Sen bytte de makt och då skrev han hatbiografier mot Lenin. Han har inte så stor trovärdighet som historiker. Han var lite mjukryggad, absolut. Som du säger, eller? Men du brukar jämföra med Nobelpriset istället, som du tycker är lite smutsat. Då, ja, för att alltså det dela ut på ett dynamitpris. Utan, där kan man ju tala om att folk har dött i alla fall. Men det har du inga problem med, ett dynamitpris. Ja, alltså, jag tycker det är ovärdigt att jämföra ett Leninpris med Nobelpris. Det var fler som tyckte det. Det är intressant. Just när det gäller att ta emot det här Leninpriset. Detta är ju ett internationellt pris med rötterna i Sovjetunionen. Ett Lenins fredspris som tagits emot av bland annat Nelson Mandela, som vid tre tillfällen uttalat att det är det pris han är mest stolt över. Men han kanske också är en politisk idiot i dina ögon, jag vet inte. Men sen tala om Sovjetunionen som antisemitiskt. Innan jag, särskilt i samband med under andra världskriget, innan jag gick hit idag så gick jag in på United States Holocaust Museums hemsida där man kan läsa om just att den största gruppen judar som räddades under andra världskriget, alltså europeiska judar, det var de judarna som fick fly för tyskarna in i Ryssland. Trots alla strabatser så överlevde ungefär 1 miljon. Och det är den i särklass största gruppen. Därför blir de ofta tackade. Att jämställa kommunism och nazism, det är fasansfullt. Nej. Simon Wiesenthal. Nej, men Kjell Albin. Simon Wiesenthal. Det är inte fasansfullt. Jag har bott och jag bor i de där länderna. Mm. Jag har sett vad leninismen har ställt till med. Du säger att det är en spottloska i ögonen, ett sånt här pris på de östeuropéer. Det skrevet på halva Europas befolkning som har tvingats leva under det där vidriga systemet. Men du har ett Leninbad som du driver i Varberg. Vill du ha en Leninpark? Ja. Är det din stora hjälte? Är det din, alltså, Lenin, han blir ju allt mer populär i Sovjetunionen idag. Trots att det var mycket dåligt som försvann när Sovjet föll ihop, så var det också märker mycket också bra av den som försvann. Populariteten i vi umgås gamla... tydligen inte i samma kretsar. Nej, det gör ni verkligen inte. Men tack för att ni kom hit och umgicks idag. Tack alla ni andra också. Tack Kjell Albin. Vi får ta varandra i hand. Tack så mycket, Lasse Diding. Nästa vecka är vi tillbaka. Klockan 22.